God kväll alla glada och välkomna till The Sims Queenies lilla YouTube-kanal och Bluebell Legacy som jag idag har döpt till Oväntat besök, Koplanta och Date Night. Som vi ser här så har farbror Erik kommit på besök. Alltså just nu så kollar vi på Arven och Birk och Malte. Men Erik har kommit och hälsat på. Det blir ju lite fullt i det här huset. Där ligger ju... Vänta. Ja, det var ju sant. Det var Malva där uppe och här nere så ligger Åtum och sover. Du har kommit på ett sent besök du, Erik. Och nu vill du kolla läget och säga hej till mamma också. Och mamma är ju klarvaken och umgås så gärna med sin yngste son. Så de tar ett parti schack på övervåningen. Och nu tändes lamporna för att det är en sån här stänga av elen dag. Så de stänger av 12 timmar per dag. Och som ni ser så blir det lite hopp i inspelningen. För att jag tar bara lite småklipp här och var. För att jag kan inte ta och spela in precis allting. Och såg ni, nu kom Sofia också på besök. Och katten Nova. I spökform då alltså. Och nu kommer papsen hem från jobbet. Sent om sidor. Och där var det pölar av vatten på badrumsgolvet. Ja men titta Nova, hejsan hejsan säger han. Hur är läget? Och så ger vi en liten mumsbit och klappar och gosar lite grann. Det är trevligt att du kommer på besök, säger Arven. Jag saknar dig så mycket. Ja, jag vet. Du var min lilla kissemiss när jag var ett litet barn. Men det är så trevligt att ha dig här. Men jag är ledsen. Jag måste gå och ta en dusch nu. För jag är lite smutsig. Fast han var tröttare än smutsig kan man väl säga då. Så han var tvungen att gå och lägga sig. Men då kommer Malte och hälsar lite på Nova istället. Och Malte har ju inte, han fanns inte ens innan Nova. Eller under tiden när Nova levde menar jag. Och du går bara rakt förbi du, Mirakel, och hälsar inte på kissemissen. Ja, berättar du? Ja, just det. Det var ju någonting med det här flygplanet som hade gått sönder i väskan i förra avsnittet hos Malte. Ja, nu kommer Åtum också upp för trappan och Malte går ner. Ska vi se vad Malte ska hitta på då? Nej, vi gick upp istället och kollade om... Åtum skulle ta och gosa lite med katten, men det såg ut som att hon försökte sparka på den. Det gillar jag inte. Så här uppe sover vi för fullt. Och titta, nu har Nova somnat i soffan. Så gulligt. Ja men titta, nu har ju farfar kommit på besök också. Hej pappa, hur är det? Slapp du upp under jorden idag igen? Ja, jag vill kolla och se hur ni har det här i familjen, säger Akira. Så nu får Akira sväva runt lite och kolla läget. Ta sitt glas mjölk kanske. Eller vad det var, glas juice kanske. Men jag har märkt att när Akira är i huset så blir Malva väldigt olustig. Just nu känner hon sig självsäker och mår bra. Men efter ett tag så blir hon rädd när det är spöken i huset. Ja, det kanske är någon sån där tonårsgrej. Jag tänker att det ska väl inte vara så himla märkvärdigt. Ser ni? Nu blir det lila där nere bredvid den här kycklingklubban på Malva. Och det betyder faktiskt att hon blir rädd om en stund. Men det är onödigt. Det är ju bara farfar som är där. Oj, oj, oj. Nu blir Mirakel rädd och så blir Malva rädd. Och du ställer dig och lagar mat, Akira. Toppen. Malva, ta och gå och lägg dig nu. För du ska till high school. Imorgon igen. Hoppas att det går bättre då. Nu har det blivit en ny dag. Och koplantan ser ut att vara väldigt mjölkningsbar. Och den är ju för söt den där koplantan. Tycker ni inte det? Och vi har ju lyckats hålla den vid liv ganska länge. Första gången jag hade en koplanta så dog den för att jag inte förstod att den var hungrig. Ja, då blev jag jätteledsen. Men nu så tänker hönsen rymma sin väg för att det är så skitigt och de inte är omhändertagna. Så då fick Vilma trava ut
och ta hand om hönsen. Jag tänkte faktiskt att till nästa avsnitt och göra en liten makeover på våran söta farmor här. Så nu har hon hämtat ägg och nu fick hon ägg som man kunde inkubera i hönshuset. Så då får hon gå och lägga tillbaka ett ägg där. Det är annars ganska fullt i det här hönshuset. Och så brukar hon ju kunna säga till hönsen att de ska ta hand om sin fjäderdräkt. Så då får de göra det. Och titta på den där gulliga lilla kycklingen i hörnet där borta. Åh, så söt! Men just nu är de ju superskitiga. Oj, nu rymmer den där kycklingen. Sur som attan. Eller är det en tupp kanske? Ja, det kanske är en tupp. Ja, nej. Den här morgonen, idag är det ju fredag, så i morse så var det så mycket som jag skulle stå i. Och jag hade så otroligt lite inspelat. Jag brukar annars ha inspelat material som ligger på lager. Så att jag bara på morgonen kan sätta mig och göra en enkel voiceover. Men i morse så var det tomt. Det här lilla klippet som nu ligger på 11,5 minut ungefär, det var ynka 4 minuter långt då. Så jag tänkte att nej, det är för lite för att lägga ut. Och jag vill ju försöka dra ner antalet avsnitt nu. För jag vill ju komma till Malvas generation. Så jag spelar ju bara in lite små snuttar här och var. Och nu är det kärlekskvällen, eller kärleksdagen. Så jag tänkte att jag skulle ta och skicka iväg Arven och Mirakel till Mount Komorebi. Och gå på en liten söt dejt. Dejter är ingenting jag har gått på speciellt mycket i mina spel. Arven och Mirakel gick ju på en dejt i början av deras förhållande. För snart sådär 150 år sedan ungefär känns det som. Och de hade ju en lyckad dejt eftersom de nu har 4 barn. Så det borde ju ha funkat fint och det har det ju, det vet vi ju. Nu så får jag Arven att köpa en ros till Mirakel. Så det blir lite romantik på bygget, ser ni. Pussas under mistletoes och kramas och kyssas och sitta och prata. Och umgås med din dejt och prata med din dejt och flirta med din dejt. Ja, det är en himla massa saker man kan göra. Men stackars Mirakel, hon är mestadels rädd på hela den här dejten. Och det har nog att göra med att överallt så poffar det upp vampyrer. Ja, det kan väl vem som helst bli rädd för. Jag skulle också bli rädd om det damp ner vampyrer till höger och vänster. Garanterat. Åh, ska du klappa hennes kind och gå så? Ja, oj, oj, oj. Nu måste du gå på damrummet. Pudra näsan. Ser ni? Hon är jätterädd. Nu har hon ju springa till toaletten. Det här huset är väldigt charmigt. Eller den här baren tycker jag är väldigt charmig. Det är liksom en utomhusdel där i mitten där hon går. Där finns det inget tak. Det ser man om en stund. Ser ni där? Det är som en liten utegård. Och den måste man gå igenom för att komma in hit till badrummet. Och den andra lilla relaxavdelningen. Eller samtalsrummet. Ser ni? Hon är jätterädd. Hon springer tillbaka till Arven sen. Så hon är jätterädd när hon ska gå igenom där. Såg ni nu högst upp i bilden att det blinkade till? Det blinkade. Det har varit ett svart moln. Och det är ju så vampyrerna funkar. De kan ju puffa sig hit och puffa sig dit. Ja, ser ni? Hon är alldeles livrädd. Hon ska... Sitta! Titta nu! Där kommer en sån här puffelipuff. När de försöker prata och ha lite romantik tillsammans. Och lyssna på den där vackra kvinnan som står och sjunger. Säkerligen jättefint. Och så tar de någon drink tillsammans kanske. Eller jag vet inte om de bara sitter där och pratar. Ja, det där guldmyntet. Det verkar i alla fall ha kommit långt upp på den här stapeln. Så det måste ju bli en okej dejt, kan jag tycka. Men nu börjar ju båda två bli väldigt sömniga. Det är sent. Det är natt. Och de sitter här i Mount Komorebi. Det är långt hem sen. Men så får det faktiskt vara. För att... Oj, nu blev jag rädd igen.
det är viktigt i ett förhållande att se till att man ibland är bara romantiska och är bara man och hustru. Och inte bara mamma och pappa och kollega med någon annan. Så att det är viktigt att vårda kärleken. Men nu är båda två så utpumpade att nu får de lägga sig och ta en liten tupplur. Hon sjunger säkert så gulligt så att de sover så sött. Men deras behov är inte toppen alltså. De är trötta och hungriga och allt möjligt. Så att när de har vaknat så ska vi nog ta och skicka hem dem igen. Men det har ju ändå varit en riktigt trevlig dejt, måste jag säga. Även fast hon var vettskrämd. Det som saknar... Oj, titta, vi fick en guldmedalj. Det som saknas var väl att de skulle ha tagit en bit och äta, antar jag. Det skulle jag tycka var trevligt på en dejt i alla fall. Men ser ni, nu skickar vi hem dem till Hönsevad och alla barnen och farmor igen. Och så säger jag, ha en underbar fredagskväll och hoppas att ni alla mår bra och att vi ses i morgondagens avsnitt igen. Tack och hej från mig.